God kväll. Och så ska vi till Hallviken i norra Jämtland där en lantbrukare använder sig av grisar som levande markberedare i skogen. Och det trivs både skogen och grisarna med. Det finns ett nytt djur i skogen, grisen. Här i Hallviken i norra Jämtland har 10 grisar bökat upp hektar av hygge i sommar. Hur mycket klarar en gris av att markbereda på en sommar? Ja, det är väl svårt att säga, men de här 10, de skulle väl klara kanske att göra färdigt en 5 hektar. Bara man har en inhägnat så att de inte flyter iväg. Så en 1/2 hektar per gris är ordentligt uppjobbat. Det tror jag är fullt okej. Kanske till och med mer. Istället för att skicka en markberedare som kostar pengar och som gör stora sår i marken använder sig Nils-Erik Johansson alltså av vanliga grisar. De bökar, äter rötter och larver. Och insekter i stubbar och ruttna trän, de ryker också med. Och så gödslar de marken. Vi har ju grisarna, vi föder ju upp dem ute. Och varför skulle de inte kunna göra jobbet då? Vi får ju i och för sig åka en gång om dagen och ge dem mat. Men fungerande så att det blir skog på ytorna så är det ju välbetalt den tiden, det är helt klart. De klarar inte att föda sig själv ändå? Nej, under högsommaren kan man köra dem på ungefär halva normalfoder. Och resten plockar de åt sig. Men sen tidigt på säsongen och sent, då blir det inte så mycket billigare så. Eller? Och från att snön tinat och till att snön återkommer kan grisarna gå ut i skogen. Och förutom att på ett ekologiskt sätt markbereda så innebär det här skogströvandet ett riktigt svinigt leverne. Grisarna mår bättre och de har mycket roligare. Helt klart. Så återstår det bara helgvädret.